personantal och så vidare. Och, och äh, även motiviskt, därför att det rör sig om äh, gudsbildens förvandling äh, genom de här tre filmerna. Du kan inte säga någonting om just den saken? Ja, Du förstår, det är ju väldigt äh, intrikat. Jag ska försöka, men jag är inte säker på att jag klarar det. Men om man säger så här. Äh, i, I de tidigare filmerna så har jag ju liksom alltid lämnat frågan öppen. Frågan. Eh, om en, en existens eller inte. Intressant. I, i eh, så lät jag ju Gud svara. Och det fick liksom folkvisan stå för, intressant. sant? När källan springer upp, intressant. Men det var för mig då ett ett sätt att väldigt skyggt närma mig där och, och dokumentera min egen förvissning, min egen föreställning om, om en guds verklighet. I, i Så som i en spegel så har du det, det väldigt fast manifesterat där eh, ju kontentan och kredot är att eh, Gud är kärleken och kärleken är Gud. och, och alltså Guds Gudsbeviset är eh, kärlekens, eh, verklighet, kärlekens existens som någonting verkligt i människornas värld. Och sedan här, vet du... och Det är ju det ruskiga och det svåra. Så här jag har fått ta upp hela det eh, problemet i den här... In, eh, nattvartsgästerna och tvingats slå sönder hela den eh, gudsbilden. Och eh, som är ju liksom en form av trygghetssökande. Och, och, och får nu försöka... har nu försökt att söka mig fram till en ännu mera, en, en bredare och, och distinktare och klarare gudsföreställningar. Vad känner du som så nödvändigt att slå, slå sönder den eh, gudsbilden som, som finns i, i så Ja, spegeln? det kan du ju tänka dig själv. Alltså att, eh, det gör jag ju här eh, faktiskt ganska påtagligt. Jag menar, fiskaren kommer med, med, med sin skräck för, för kineserna mm. och deras eh, latenta krigshot, inte sant? Mm. Och jag menar, om du har en sån man som sitter mitt emot dig så har du ju väldigt svårt att till honom säga jag var inte orolig för kineserna, för Gud är kärleken. Och, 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 och jag menar, var trygg för att kärleken är i alla fall det väsentliga och det existerar ju på jorden som någonting verkligt. Kan du säga att det liksom var för, för snäv gudsbild och att ja, bara, bara baserat på trygghet? Jag tycker det, jag tycker det alltså. Och det, det, det kändes så i alla fall mer och mer Undanfrån. Trygghet i vilken mening som barn? Ja, till... just det. Så, äh, alltså, och där har jag fått göra rent hus med en själv också. Väldigt smärtsamt förresten. Med en, med en gammal gudsföreställning just med fadersguden. Äh, ett far-son-förhållande på något sätt. En självsuggestionsgud. En, en, själv en trygghetsgud, inte som, och, och där har jag fått göra väldigt sträng räst med hela det begreppet. Och det är, är ju liksom det som den här filmen djupast rör sig. Om jag schematiserar så tycker jag då liksom i dina, den första period i alla filmerna så fanns det en, hela upproret mot auktoriteter, mot fäder av olika slag och i religiösa sammanhang. Sen har vi en, en lång sekvens med en försoning med, ja, just med, med, med smultronstället och alla ja. där. Där, det en, där du så att säga har alltså accepterat då den, den, den faderliga trygga gudsbilden? Ja, just det. Ehm, ja, det gällde ju först att göra det. Ja. Det gällde ju... Det, det var ju naturligtvis så den vägen gick att först revolutionerade, opponerade man mot fadersbilden. Och sedan accepterade man den alltså. Och sedan gällde det ju att ställa den eh, alldeles lugnt åt sidan, att inte mm, göra någon sorts kalkera eh, fadersbilden och gudsbilden på varandra. Mm. Jag fattar att du är väldigt försiktig också motiviskt i den här nya filmen så att eh, du levererar så att säga, inte någon ny gudsbild. Eh, nej, eh, det kan man inte säga, utan eh, dramat eh, och som jag skulle jag säga säga, själva passionen utspelas ju inte i huvudpersonen den, den imaginära huvudpersonen Thomas, utan den utspelas ju i Märta. Mm. Den icke troende, som i sig bär fröet till en ny gudsbild. Och som är ju den som har livsmöjligheterna i sig och som så småningom räcker över livsmöjligheterna till Tomas. Till ibland tar du upp religiösa ämnen i en serie filmer och ibland så är du handlar om någonting helt annat. Det går liksom i vågor, verkar det. Ja, just det. Och, uh, det, det, det går i perioder. I ja. Sjunde um, mm, inseglet, så var det. Ja, just det... ja, där skrev jag ju ur mig en väldig massa i samband med Sjunde inseglet. Uh, dels en väldigt latent dödsskräck som jag fick lyckades göra rent hus med i det sammanhanget, och dels just hela... Den här uppspaltningen mellan riddaren och Jöns. alltså eh, Rationalisten och, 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 och sökaren. Jag menar, det det, det lämnade hela lämnade religiösa problemet lämnade mig sen i ro ganska länge. Lyckades du göra rent hus med, med dödsskräcken eh, genom att skriva av det? Ja, jag vet inte. Antingen så, så gjorde jag av med dödsskräcken genom att skriva eller också så skrev jag upptäckt att... Eh, Uh, i underskrivandet att dödsskräcken var någonting som inte längre var så inträngande och, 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 och hotfullt. Alltså. Men den är ju faktiskt i det fallet bort. Det här manuskriptet är daterat uh, Torö den 7 augusti 1961. Och efter så står bokstäverna SDG. Du vill inte säga vad de betyder? Ja, eh, det är en liten sak som jag har för mig själv som kanske är lite speciell. Det, du vet, eh, Bach... Johann Sebastian? Ja. ...skrev detta ett G efter sina kompositioner liksom. och Det betyder i Gloria, alltså endast Gud har äran. Och det kanske är väldigt förmätet att skriva det på det sättet men jag har en känsla av att eh, jag på något sätt eh, anonymt och objektivt, sakligt skulle vilja eh, ha gjort det här till Guds ära och vill överlämna det så som det är, alltså. Bara eh, ungefär som som om man är med och bygger på den här katedralen, du vet, som jag talat om tidigare. Ja. Det, det, det är så, det känns för mig rätt väsentligt att skriva dit om tre bokstäverna. Jag förstår, men det är väl det som är den enorma motsägelse som, som folk i allmänhet har svårt att förstå när det beträffande dig att å ena sidan enorma är enorma på rent personligt, och så detta att vilja vara å andra sidan. Ja. Vill jag vara kolossalt anonym, och krypa in som en sten i bygget och vara en god hantverkare. Ja, visst. Men det skulle jag nog säga, det, att, att ju, mer och mer, ju äldre jag blir... Och det är klart, jag har haft min ära och min uh, jordiska uh, uh, utmärkelse. Så att, uh, jag har ju fått allt uh, vad som finns i den vägen och, och upptäckt att det är likgiltigt, löjligt och ganska tomt och egentligen uh, förbannat besvärligt. Alltså. Så att man kan säga att det är inte så hemskt krångligt för Bergman nu att vilja vara anonym och vara en anonym skapare När alltså. man har haft allting. Men den där driften har jag faktiskt haft jämt. Att jag skulle vilja vara i mitt konstnärliga skapande en anonym del av en stor helhet. Och, och äh, inte alltid den denna jäkla personlighetsjäkt och originalitetsjäkt och, och äh, konstnärliga... Mm. Mm. Man är en sorts uh, konstens Sigmar Johansson. Alltså. Man ska slå hårt. Och alltid slå lite hårdare varje gång, hoppa lite högre och springa lite snabbare. Alltså. Utan, utan lugnt och stilla bygga i kultens Ja Då går vi in då och följer dig med in och ser hur du tillverkar den här byggstenen.